Lese cojunerna, so vihar parentes, ne, eller 4 multiplicerar med parentes 3 addar med x, är lika med 3 multiplicerar med parentes 2x minus 1. Okej, då multiplicerar vi in 4, här då, så har vi 12 addar med 4x, är lika med multiplicerar vi in 3, då har vi 6x, så addar med 3. Och då samlar vi som med x att göra och de som är utan x. Och den som vi gör först är flytta den som är minst, så minus 4x. Minus 4x där. Och sen, den här blir 0, så har vi 12. Är lika med 2x, subtraherar med 3. Så om vi skulle addera båda led med 3. Då har vi 15 är lika med 2x. Dividerar vi båda led med 2. Då har vi x är lika med 7,5. Och då kan man titta om det är rätt. Då har vi 4 multiplicerar med 7, 3. Addera med 7,5 är lika med 3 multiplicerar, är det lika med 2 multiplicerar med 7,5, så det är med 1. Så har vi 10,5 här nu då, så 4 multiplicerar med 10,5 är lika med 3 multiplicerar med, då har 15 minus 1, 14. Så har vi 42, det är lika med 42. Det betyder att vår x här är rätt då. Vi ska titta på b. Då är det en andra grads ekvation. Så vi måste först titta på att vi måste bli av med alla siffror först genom att addera med ett båda led. Då har vi 2x upphöjt till 2 är lika med 32. Vi dividerar båda led med 2 som vi brukar göra. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 16. Nu kan vi göra. Då har vi roten ur båda led. Så har vi x är lika med positiv och negativ 4. Man brukar skriva så här. X 1 är lika med 4 eller negativ 4 om ni vill. Och sen x 2 är lika med 4. Man kan titta om man har gjort rätt genom att testa den igen. Så har vi, om vi testar med 2 multiplicerar med 4 till exempel. Och på till 2 så tar jag med 1 är det lika med 31 då. Så har vi 2 multiplicerar med 4 på till 2 är ju 16. Så tar jag med 1 är lika med 31 eller är det lika med 31. Så har vi 32 minus 1 är lika med 31. Det betyder vår svar här är rätt då. Det är också att ni måste tänka att vi har negativ 4. Så negativ 4 upphöjt till 2 är ju också positiv 16. Vi kan tänka så här, negativ 4 upphöjt till 2, det är också 16. Så negativ, negativ blir positiv. Nu ska vi fortsätta på C. Jag ska bara ta upp den lite. Så. Nu har vi C där. Som ni ser. Då har vi 2 nämnare där då. 11 och 33. Så har vi, om vi tänker på att vi ska få bort 2 och 11 i vänster led. Så om jag skulle multiplicera den här med 11 och sen dividera den med 2. Då blir det 2, vill det 1 och sen den här blir 1 också. Så har vi bara x kvar. Men vi måste göra allt som vi gör på vänster led
Vi måste göra också på höger led. Så vi måste också multiplicera den här med 11 genom 2. Så att den här blir 1. Om vi dividerar 11 med 11 och 33 med 11 så blir det 3. Sen om vi dividerar 4 med 2 så blir det 2. Och den här blir 1 då. Så 2 multiplicerat med 1 är ju 2. Och sen vi har 3. Och vi ska testa om det är rätt. Så har vi 2 multiplicerat med 2 tredjedelar genom 11. Är det lika med 4 tredjedelar. Så om vi tänker så här nu. Den här kanske är lite knepigt. Det vänster led. Så vi har osynlig ettan där så har vi 4 tredjedelar genom 11. Är det lika med 4 tredje eller 30 tredjedelar? Inte tredje. Sorry. Okej, okay, så vi har 4 tredjedelar. Multiplicera med, det finns osynlig ettan där också. Så 1 genom 11 är det lika med 4 30 tredjedelar. Så har vi 4 multiplicera med 1. Är ju 4 och sen 3 multiplicerar med 3, 11 eller 33. Så de är lika. Det betyder att vår x här är rätt. Sista. Då har vi 5 upphöjt till negativ 2. Multiplicerar med 5 upphöjt till 4 upphöjt till 2. Är lika med 5 upphöjt till x. Vi måste förenkla först, så har vi 5 upphöjt till negativ 2, multiplicera med, då kommer du ihåg kanske att du har a upphöjt till x upphöjt till i är a upphöjt till x i. Den kommer du ihåg. Så vi har 5 upphöjt till 4, multiplicera med 2, det är lika med 5 upphöjt till x. Så att vi har 5 upphöjt till negativ 2, multiplicerar med 5 upphöjt till 8, är lika med 5 upphöjt till x. Och då kommer du ihåg kanske, om vi adderar, om vi multiplicerar två tal, eller flera tal, med samma bas, så adderar vi exponenterna. Så har vi 5 upphöjt till negativ 2, adderar med 8, är lika med 5 upphöjt till x. Jag har räknat redan den andra sidan. Så 5 upphöjt till 6 är lika med 5 upphöjt till x. Det betyder om du har samma bas, det måste vara den här x där uppe. Det ska vara exakt samma som här. Du har ju samma bas. Så vi har x är lika med 6. Vi ska titta om det är rätt. Så har vi kontrollerar. Det är 5 upphöjt till negativ 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 4. Upphöjt till 2 är lika med 5 upphöjt till 6. Eller är det lika med 5 upphöjt till 6. Så vi har 5 upphöjt till negativ 2 multiplicerar med 5 upphöjt till 8. Det är lika med 5 upphöjt till 6. De är lika. Så vår x är rätt då.